Mina barns frigörelse var extremt smärtsam. Hon tycker att hon har sin kreativa prime time just nu. Söndag möter Helena Bergström och pratar om förebilder, att det graderas till frun, och om sorgen efter Rickard Wolff och Benny Fredriksson. Det kändes som om ett hur frågan kidnappades, säger Helena Bergström, rädslan att förlora nära och kära vännen Benny Fredrikssons död, fruktansvärt tomrummet efter Rickard Wolff-artikeln handlar om Helena Bergström, följ Rickard Wolff, följ Molly Nutley, följ Colin Nutley, följs också 28 september, NÖJEPLUS Ledin, inte alltid. Varit framgångsrik, 27 september, NÖJEPLUS Stina Wolter, jag leker på liv och död, 25 september, NÖJEPLUS Debra Messing spränger nya gränser i går 17.46, NÖJEPLUS så gick det sen, Love Island, 19 september, NÖJEPLUS reality mörkret bakom X on the Beach 2018.